detta misslyckande. Ja, det var problem med 2-1 in. Nej, det är bara vanlig service. Det är vanlig rutin på den ju. Ja. Jag kan ta hand om det. Har vi tillbaka den i morgon bitti? Ja, det är rutin sa du ja. Ja. Ja, men nej, det är som sagt, det har jädrat köret nu va, under sommarmånaderna. Det är många semistrar och sånt nu va, så att det är inte så lätt att komma loss. Att, nej. Jag skulle tisdag nästa vecka ska vi nog ha en klar va. Okej, det tackar jag för. Ja, jag tänkte på dig om lånebil eller så här, om det är något du behöver. För att vi har... Nej, jag tar normalt har vi policy va, på att, inte, att vi inte lånar ut bilar. Ja, men då säger vi så. Ja. Vad står du här och glor för fortfarande? Ja, väg och jobba med dig. Jag säger dig tisdag nästa vecka, ja. Tackar. Tackar själv. Hej. Thank you.
Har du bilen? Var är den? Vill du ha bilen eller inte? Var är bilen? Var är pengarna? Jag har dem på ett säkert ställe. Visa mig bilen så får du pengarna. Kom med mig. Lås upp här, lås där. Får du pengar? Mycket bra, här har du. Tack. Right about now, in this place to be, most definitely, the bomb rock MCs, dropping the bomb!